Och nu är det... december. Till nyttårsafton idag. Joho! Så jag får bara veta om jag finner rumma och veta vad han helt tror liksom för att göra. Jag vet att han sin undlingsdag. Hej! Hej! Till nyttårsafton idag. Vad ska jag göra? Jag vet inte. Brösby Johan. Jaha. Ställ du er, jag måste köra en nyttjar. Finna pinn till en rakett. Pinnen. Ja. Pinnen. Rölla viktigt. Hassen här är perfekt. Tar man ger en rakett så ska man bruka en ordentlig pinn och så en köksutlig på. Det är nästan långt krävs. Det kanske man tänker på reklam. Och klistrar den av här. Visst att det är så det är upp så jag säger. Nej, det är säkert. Man säger att du är pedagog då. Ja. Ja. Det är inte som aldrig lärde ett pedagog så, men jag lärde det faktiskt att jag vill in. Det är mamma. Haha. Klot som är i en rakett. Det gör så tre någonting. Och jag tjäkol, dra ollonom. Och i mandel, svavel och så petch. Kvar luktar rävligt ettla och för att växa ordentligt väl. En höstnalort. Och så där en bräster. Det ska vara kål och salt. Så tar jag tanke på att blanda kål och salt. Klot. Leo? Ja. Rocket Man. Rocket Man. Ja. Och vet du vad jag körs då hvis ni har hattar? Pascal? Oh man. Så den för. Tänk du det? Wow, du får den. Är du klar? Happy New Year. Jag kallar för kökare ut. Vi förstärker det. Inte ett låt. Gott nytt år!